Under rubriken Nöd och nylonstrumpor i tidningen C, det trettonde numret 1946. Det är alltså i slutet på förhandlingarna i Nürnberg, där Så står det att läsa så här. Alltså rubriken är Nöd och nylonstrumpor, ska man lägga på minnet här. Amerikanska korrespondenter ur president Hovers stab telegraferade nyligen till sina, sina tidningar att det kom en halvtimme för sent till expresidentens presskonferens i Stockholm. Därför att de inte lyckas avverka det väldiga svenska smörgåsbordet i tid. Samtidigt kunde de ge andra ögonblicksbilder från rundresan ut i Europa. I Budapest levde man på en Blaskig soppa som man fick ett par gånger om dagen. Smör, det fanns inte. Inte socker, det såg man sällan till. Endast ett slags bröd. Ett surt rågbröd fick bakas. I Polen måste stora delar av befolkningen livnära sig på tre brödskivor om dagen. Socker, ja det hade inte funnits sedan februari månad. I Tyskland måste majoriteten av folket under den gångna vintern leva på tre potatisar, fyra brödskivor och en handfull grönsaker om dagen. Men som sagt, svenskarna bara gapar och blundar och tuggar, tuggar och tuggar. Idag så är det fredag. Det är fredagen den 31 juli. Det är alltså dags för fredagsmys. Ja, det är som sagt, det är patetiskt och det är inget bättre. Det går igen i alla möjliga sammanhang och det är samma skit som alltid. Vi måste resa på oss. Först och sist så ska vi tacka alla som hjälper till, det gör vi, för vi menar verkligen det när vi säger det att det betyder mycket att ni hjälper till och sprider delar, ser till att era vänner prenumererar på Youtube-kanalen, följer karlnordberg.se och så vidare. Ni stöder på Swish och Patreon och så vidare. Det här går jättebra. Och eh, Vi kan säga så här att det är helt belagt nu att eh, vi gör ett genomslag som eh, rör makten ordentligt. Det är alldeles uppenbart att det är så nu. Och vi är naturligtvis väldigt tacksamma att vi får den spridning vi får på den här informationen. Det här handlar om upplysning. Ledning till upplysning alltså också. Det ska bli ledning till vidare upplysning och ledning. Och sen sprider det som ringar på vattnet eller som ett fiskstim så här. Ja, och det här går jättebra. Det är, Svenska medier har naturligtvis andan i halsen och de har bråttom, bråttom, bråttom. Det de vill gärna ha kvar vid den nivån att vi ska bara tugga, gapa, och blunda och tugga. Det är vad man vill ha svenska befolkningen till. Det hade till och med internationella korrespondenter fattat hur bra som helst. Redan då alltså. Och det har inte blivit något bättre kan vi ju säga så här. Den svenska censuren är ju så att säga ganska välomvittnad. Den är inte mycket att diskutera om. Och man vill ju som sagt inte att folk skulle tro fel saker. Och på den vägen är det. Därför är det som vanligt här hemma att ryssen kommer, ryssen kommer. Och nu gäller det granborrar, eller granbarkborre ska vi säga helt enkelt. Det är en fräck rysk angrips... Det är en snudd på biologisk krigföring skulle man kunna tro om man ser på rubriken. Men ja, det låter ju otroligt löjligt det där men det är faktiskt, det finns en rätt så käck grund till den här historien och den talar man inte gärna högt om. De var här granbarkborrarna är tydligen lömska små djur som, men de tycker bäst om så att säga att vistas i ja, fällda träd och redan så där. Och det kan man ju tycka är lite märkligt men så är det tydligen. Och eh, hur som helst, till saken är det så här då som hör till saken att eh, SCA som är en Enormt stor operatör på den svenska virkesindustrins marknad helt enkelt. De har enorma skogsbestånd på andra sidan Östersjön. <går> och Det är billigare för dem att ta hit det virket och använda det här. Vid Östrand eller SCA då. Ortviken till exempel. Och Det gör man då så lagrar man upp det här på ett ställe då som ligger längs E14. Ja, någon dryg mil utanför Sundsvall västerut alltså. Och, men man vill ju helst inte tala om att man själv som släpar hit Eller granbarkborrarna, så det är därför gör man en sån där lite litet upplägg istället. Så ja, vi regisserar som vanligt skiten själv och sen skyller vi på alla andra hela tiden. Och så har vi gjort i, i världliga tider. Vi ska vi inte kanske säga det läget. Det har då den svenska statsmakten gjort som i sin tur styrs av de finansiella intressen som dominerar ekonomin. Och det har varit samma i 200 år och så vidare. Det tror jag de flesta börjar förstå här nu. Och eh, det är naturligtvis lite förargligt då med den här granbarkborren att det är så att den farliga ryska då med om den kommer hit så kommer den med. Den kommer inte ta passagerarfärjan och den kommer inte gå över Övertorneå och det är ganska så säkert. Den kommer med båt tvärs över helt enkelt och eh, ja, de här lagren då, virkeslagren som ligger på olika platser, där ibland ett och längs E14 där det är ett enormt lager. i för sig. Naturligtvis innebär det en risk att det här så att säga är en spridningspunkt då, kan vi säga. Bara lite sådär hur man tänker som vanligt. Men det blir ryssarnas fel i alla fall, som alltid. Och eh, det är ju inte det enda som är lite tokigt i det här systemet, det har ju nästan alla förstått vid det här laget. Det är alltihopa. byråkratin är så att säga den Ja, institutionaliserade korruptionens vagga här på jorden och så har alltså varit sedan stormaktstiden när Axel Oxenstierna så fint införde det här. Och han, ska man ju komma ihåg, sa de bevingade orden att i Norrland har vi ett Indien om vi förstår att utnyttja det. Så att göra norrlänningar fåordiga och med klara svårigheter att sätta ord på sina tankar och känslor, det låg liksom i paketet. Annars skulle man ju så att säga, kunna tänka sig att de här bygderna där det fanns färre människor, och det inte behövdes lika mycket kommunikation då skulle man ha prioriterat dem ur, prioriterat dem ur ett kommunikationsänseende Men det aktade man sig väldigt noga för att göra då, såklart. Det skulle ju bli som Axel Oxenstierna sa och inte så mycket annat. Och eh, det här förde med sig då så småningom ett rättssystem då, som eh, i dagens läge inte kan kallas värt namnet i vart fall. Det är inte värt sitt salt på något sätt och det är kryllar av individer som så att säga ränner Stockholmsbyråkratins ärenden och i dess rännarbanor. Och det är ju kanske inte så där jävla lyckat för befolkningen i stort på sikt. Om vi uttrycker oss lite återhållsamt då. Och eh, vi ser nu ändå hur så att säga medierna, ägardirektiv, ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedierna, medierna är tvingade då att så att säga, a, a, ändå bädda för att det kommer att hända grejer nu här och Det kommer att bli så att säga tvång på reformer. Och det är naturligtvis beroende på att det kommer en massa inspel utifrån nu hela tiden. Och vi har haft det här Kevin-fallet då där man, två bröder som förklaras sig oskyldiga då, och man kan säga så har milt sagt blivit rätt så drabbade av det här. Och något skadestånd det blev det ju givetvis inte. Såklart. Det blev inte en enda ansvarig jurist, alltså ingen påföljd alls för historien med Thomas Quick, eller kvickrättegångarna. rättegångarna Och Göran Lamberts, han sitter naturligtvis och försöker göra trovärdigt att det faktiskt inte har begåtts några större fel. Ur en juridisk mening, att det finns liksom i, ja, en juridisk teknisk mening gör gällande att han faktiskt skulle kunna blivit utfälld. Alltså. Det skulle han faktiskt inte alls kunna ha blivit i det här. Att han vittnar i de tillstånd han gjorde, det säger väl kanske det mesta. Men det är som Robert O'Brien säger, den nationella säkerhetsrådgivaren i USA. Han säger helt enkelt så här, det handlar om det svenska rättssystemet. Och om, ja, land ska på lag bygga brukar man ju säga i juridiska sammanhang. Och om det är så, då är det ju rackarns förärligt om man har en massa lagar som egentligen syftar till att upprätthålla en valutaregim som är konstruerad på så vis att allt färre ska bli allt rikare på allt fler människors bekostnad. Det är helt enkelt jättedumt. Men där står vi idag och det är klart... Eh, ja, det kommer ju att bli väldigt, väldigt annorlunda med tiden här nu under de närmsta månaderna och naturligtvis dramatiken ökar ju hela tiden och det kan ni ju se själva, vi har ju sagt det hela tiden också. Och ja, Det kommer att bli stora förändringar och det kommer att rulla in utifrån, in i Sverige. Och då gäller det så att säga att vi står förberedda för vad det här, som inte står som rundningsmärken och inte begriper alls, varför det här kommer nu då och vad det är som händer. Och om man tar den här ingressen då så, det får man ha klart för sig nu att Omvärlden är inte dum i huvudet på det viset. De har sett det här tidigare. Många i omvärlden har en uppfattning om att det är exakt så som beskrevs i tidningen Scen nummer 13 här. Det är liksom fläsk, margarin och folkkonjak som hembränt Alltså, som Carl skaldade om gällande Per Albin Hanssons i hans Demagogi Groggy Den borde ni kanske lyssna på. Och... Det är så att eh, det är allt mer öppet vad det här handlar om i stort, de här tre stora grejerna som vi har tjatat om. Israel är en av dem, NATO är en annan och EU är en tredje. Det är så att säga de största geopolitiska ja, förändringarna som kommer att ske. Och... Eh, att de här länder ställs mot varann i de ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedierna, så att säga, i någon form av polaritet. Det är precis som vanligt att man inte vill erkänna öppet att det finns en, så att säga, en global djupstat som samverkar för sin egen nytta över landsgränser och så att säga, i det geopolitiska rummet och spelet. Det aktar man sig helt klart för. Och för att motverka det här så går det liksom inte att köra raka puckar så, utan det här måste ske med en viss strategisk reflexiv kontroll. Man måste få opinionen med sig och opinion, opinionen måste alltså bestå av en tillräcklig förståelse för de åtgärder man vidtar. Och nu kan man konstatera att till exempel det här, när det gäller då, så att säga, i Tyskland, så finns det ju en etablerad opinion i Tyskland som säger att nej men vi kan väl för fan, eller vi borde väl klara oss själva, rättare sagt. Och, och slänga ut massa pengar till amerikanerna på det här viset, det verkar ju dumt. Och amerikanska befolkningen är sannligen trötta nog på att betala för att hålla soldater i hela världen under förespegling av att det här är för de, det som de yttre befolkningarnas bästa. När det ser ut som det gör, alltså rent så att säga effektmässigt kan vi ju konstatera att Irak har väl inte varit någon sån här storartad succé och noga räknar så är det ingen annanstans heller som det har varit någon succé alls. Och det här börjar ju nu folk genomskåda på bred front alltså och det i sin tur är ju en Sån effekt som har åstadkommits av att man spelar just på det sätt man spelar det nu. Man kan säga att Erdogan och president Xi i Kina, Vladimir Putin i Ryssland och Donald Trump gör exakt samma sak. De samverkar också i det här för att komma åt den djupa staten. De har haft enorma problem med den djupa staten under de sista hundra åren allihopa av här och en del längre till och med, Kina till exempel. Det har varit enorma svårigheter att få någonting gjort överhuvudtaget och ja, som jag berättat många gånger nu att inte förrän alltså 2012 så hade Ryssland någon möjlighet att föra en utrikespolitik värd namnet. På grund av den infiltration som fanns i Ryssland. Så när svenska tidningar ondgör sig över saken eller tingens ordning och sakernas tillstånd i Ryssland, då ska man också tänka på att Ryssland är fullkomligt nerlusat med korruption på det sättet. Alltså, en detalj som man kanske ska få lite mer begripligt kan man ju säga så här. Det fanns ingen svensk som inte kritiserade Sovjetunionen för att vara genomkorrumperat. Alla visste att det fanns en nomenklatura som ja, skodde sig på så att säga, befolkningen ja, under förspeglingen att det var för alla, alla skulle ha det lika. Och det där gick ju inte så där och alla kritiserade Men då kan man ju vända på det. Om det nu var den typen av människor och befolkning där det gick hem och där det gick att genomföra. Ja, men försvann alla de här människorna sen då? Det gjorde de väl inte? Det dök upp hur mycket oligarker som helst var det led efter muren föll. Eller 91 då när Sovjetunionen kollapsade. Det var strömma till folk som plundrade Ryssland. Jaha, men är det där borta nu då alltihopa? På något vis? Eller finns det möjligtvis kvar reminiscenser av det här? Det skulle kunna vara så. Och samma sak om man då har som i Kina har varit och liksom exploaterat som, ja, ordentligt där man, man, man körde in knark för att droga ner befolkningen storskaligt alltså. Det blev krig för den sakens skull. Opiumkrigen, två stycken. och, och, och tro att Sverige inte var att i det här, det är hål i huvudet. Det är bara det. Rakt av, det är askorkat. Sverige är gravt att i allt sånt här skit i kärnan från hur länge sedan som helst. Och det är ingen diskussion om det. Och omvärlden har nu liksom börjat fatta att det här är ju inte sådär jävla hundra faktiskt. Det är till och med lite jävla dåligt. Och eh, det kommer naturligtvis eh, ja, bli konsekvenser. Vi klagar naturligtvis på muslimerna, eller Sverige. Och börjar skrika om att det bara vi slänger ut alla blattar så kommer allting bli skitbra. Nej, det kommer inte bli alls bra. För vårt vidkommande kan man säga så här, vi ska vara jävligt tacksamma för att det finns människor som har sett korruptionen och dess mycket tristare ansikte än vad svensken har velat begripa hittills. De har en klart mycket nyktrare syn på tillvaron och i verkligheten än vad svensk i allmänhet har. 1946, märk väl, kom ihåg alltså, svensken gapar, blundar, tuggar, tuggar, tuggar och tuggar. Till och, med då, till och med omvärldens journalister hade begripit det här. I Sverige hade inga journalister i någon stor utsträckning begripit det här såklart. Nej, vi hade statens informationsstyrelse då som delade ut grö, gråna, grå och gröna lappar för att se till att folket fick rätt information. Dårarna på det här stället då som tede Palm och de här, men de gick ju rakt in i underrättelsetjänsterna sen. Och ja, så att säga, kontaktade och hade samverkan med Reinhard Gehlen som var nazisternas underrättelsetjänstchef. Som plockades över till USA för att hålla sig undan en stund för att plockas tillbaka. Och blev då ryskexpert. Jaha. Eller expert på Sovjetunionen då. Mm. Och det här går igen hela tiden. Och det är alltid samma så att säga, krafter som vi ser i bakgrunden. Det är inga andra, det har aldrig blivit annorlunda. Det har alltid varit bara samma sak. Och. <hör> det är klart att <hör> man kritiserar då de här... Saudi till exempel, men det är också som jag har sagt massor med gånger, alltså extremism, det var någonting som konstruerades av så att säga Londonsidan i den ljuva staten. City of London alltså. Och. Det var ju för att, då, så att säga, skapa polaritet på arabiska halvön till exempel innan man gjorde de här arabiska upproren då runt 1617 och, och Man började tidigare och det höll på lite längre men det spelar ingen roll. Det, det kan ni läsa på, det är bara att googla Rashid och de här då. Eller söka på dem i sökrutan på bloggen så kommer ni hitta den. Det finns utförligt förklarat många gånger. Och det här gjorde man alltså för att kunna hålla de här ytorna exploateringsbara. Alltså skulle, det skulle vara krig mellan stammar. Och egentligen kan man säga så här att det hela var ju liksom en delar eller en sekvens, en, ja, en sekvens då, ur en lång planering då. Man började ju någonstans då med den här sykes pk grejen Det var ju liksom uppdelningen då. Ja, linjen i sanden då, eller roten i rom där då. Ja, man följde på, det var ju, så att säga, men det blev ju inte officiellt än då, så följde man på med Balfour. Och det hade man ju redan klart för sig då att man måste sätta ett lås på passagen från Afrika upp till den elrasiska kontinenten. Det var ju liksom helt givet. Det här följdes i sin tur upp av då freden i Lausanne då man styckade upp det ottomanska riket för att så att säga ha konflikter och man satte gränser då i sammanhanget så att det skulle innebära etniska och kulturella konflikter då i förhållande till naturresurser. Det var liksom inte, inte annorlunda på något sätt. och Att, att de, religiö, de människor som kallade för judar då som var religiösa, de ville inte veta av det här spektaklet. Och att Theodor Herzl då, som skriver då så att säga, den politiserade religionen judendom som kallas för sionism då, att han då finansierade av Cecil Rhodes då, som är den värsta kolonialistdåren som ja, britterna någonsin har haft då. Men det är väl ingen liksom... Är det en slump det tror någon? Nej, det är ingen slump. Han visste mycket väl vad han höll på med. Det, det är, han var ju i Afrika. Han visste väl det. Det skulle bli katastrof om inte de, tappade, eller om de inte kunde behålla kontrollen över naturresursflödena. De låser. de låsen, måste ha kontroll, annars blir prisbildningar och allting kan ju de bli ju till deras nackdel. Det går inte. Så kan det inte vara. Så de måste hålla koll på de strategiska naturresursflödena. Det bara är så, kort sagt. Att den saudiska staten nu tappar miljardintäkter på, så att säga, den minskade religiösa turismen då till eh, Saudiarabien. Det är ju, de heliga platserna ligger där och så vidare. Och det i sin tur är ju när man då tar corona-epidemin eller pandemin, i anspråk som argument för att minska då. Det är faktiskt en del av så att säga, sekulariseringsambitionerna. Och de här sekulariseringsambitionerna, de fick man erkänna att de fanns. Men sen var det inte mycket mer med den saken. Och, och det är ju för att... om det kommer fram då att det är i själva verket rätt så långt gånget med sekulariseringen i Saudiarabien. Då alltså ser det är ju helt idiotiskt att det kutar runt en, en ma massa alltså, islamiska extremister uppe i kalla Norden. Ja, men själva ämnet och alltså grundförutsättningen är ju borta. Vad, vad, vad ska de göra liksom kalifat i, i Skandinavien då, eller vad då? Och flytta, så är det ju inte. De människorna vill ju bo kvar där de bor såklart. Alltså. Ja. Och de vill väl ha mer öppet. Men det här som inte har varit så öppet, det är ju som sagt en konstruktion av samma imperialistiska krafter då då, som har verkat hela tiden. Så det finns ju alla goda förutsättningar. Och de här så att säga, naturresurstillgångarna som har funnits där och fortfarande finns, ja, men de räcker ju för att försörja det där flera gånger om. Fast det går ju liksom inte att ja, saudiska prinsar ska ha en tillgångsmassa som är så stor som den är då. I så fall. Det är ju en fördelningspolitisk fråga. Och först som sist så måste vi be folk att sluta tjattra om de här jävla ismerna. Va? De är ideologiska och ingenting annat. Det är ekonomi som styr politik. Inte ideologier. Det är inte ens nära och har aldrig varit nära. Det, det går inte, det kan man inte överlåta till politiker det där är viktiga. Sa någon en gång sådär. Och eh, det här går ju tillbaka och det går om och om igen. Och samma sak då med... När, när det gäller att det här, det måste ju så att säga ske inifrån. Och islam kommer naturligtvis också att sekulariseras duktiga tag. Men samtidigt som det här sekulariseras så måste ju så att säga det homogeniseras, det vill säga måste stöpas om då inuti då. Få en tätare sammansättning och inte vara så luftigt. Och, det måste vara lite starkare och då kommer naturligtvis Erdogan in i bilden och, och håller sig med vissa ambitioner sådär. Ja, alltså religiö, religiösa ambitioner då i alla fall utåt sett. Och det i sin tur ger hopp för de här som fortfarande tror på ismer och ideologier och religioner och sådär. Och så måste man ta det i steg då för att, så att säga, återigen anpassa det här så att det blir en tillräcklig jord opinionsbildningsmässig jordmån då. För att det här ska kunna ske utan att det blir en jävla massa konflikter och väpnat våld och skit. För det är ju vad som den djupa staten önskar helst av allt då. Så det här måste tas i steg och det är inte så mycket att be för. När det gäller, ja, Nato och eh, EU eller främst NATO då kan man ju säga att Donald Trump han tycker att det är väl jävligt tjurigt då säger han och det kan man ju tycka att det finns ju en logik bakom det att Tyskland betalar miljarder till Ryssland för gas eller energi då, energileveranser. Och det kan man ju tycka är lite anmärkningsvärt när man har ett åtagande militärt mot NATO och USA då som man inte på långa vägar uppfyller i sammanhanget. Men så länge som USA, eller USA då, så länge den djupa staten har förmått hålla kontakterna med Ryssland nere, eller så här, Ryssland ute ur Europa då. Och man har genom Deutsche Bank kunnat hålla Tyskland lite mer på knä. Och ja, ja, då har ju det här kunnat fortgå. Men nu när så att säga Donald Trump börjar bryta i det här då då, och tycker att så här ska det inte vara. Då gör han det med syfte. det syftet att alltså spräcka något. Och det är inget annat syfte bakom det. Och EU kommer naturligtvis att haverera när det kommer här. Det kommer att komma här. också. Det är alltså någon form av försök till att göra en överstatlig, alltså Europas förenta stater i det här. Då då. Och det kommer inte att lyckas. Och att lägga så att säga, beslutsfattandet längre ifrån individen och frånhända individen alltså att säga, rätt att och fatta beslut. Det, det är ju inte demokratiskt på något sätt. Och det tror jag faktiskt de flesta börjar förstå nu, att det där är ganska farligt att så att säga ge sig in på. I USA så ser man ju då, där har man ju naturligtvis natur en rätt så djup institutionaliserad korruption. Svårigheten med USA det är ju att det är stort och eh, Sverige är litet och här går det naturligtvis att konrumpera hela statsförvaltningen på ett sätt som inte är i närheten av någon annanstans. Av det skälet. Alltså antingen sjunger man med etablissemanget eller också åker man ut. Punkt slut. Och det är naturligtvis patetiskt som fan att behöva bevittna de här olika utfrågningarna med den amerikanska justitieministern. Det är ju Helt makalöst. Man tror helt enkelt inte det är sant. Det är väl ingen, inget större tecken på juridisk finess då. När de håller på som de gör Demokraterna. och Det beror ju på att nu är det ju mycket, mycket, mycket pressat. Och det blir bara mer pressat för varje dag som går. Donald Trump han har, ja, så att säga, gjort en exekutivorder, alltså det här vanliga tricket de gör. Och det är ju praktiskt då naturligtvis, men nu gäller det internetjättarna och där finns det då en ganska klar poäng. alltså Det innebär ju så att säga att de opinionsbildningsmässiga maktförhållandena kommer förskjutas rejält. Och att det här sker samtidigt som den verkställande ledningen för teknikföretagen, alltså internetjättarna där, också åker in på utfrågningar och ska vittna under ed. Det är inte alls någon slump det heller. Det är helt koordinerat och ingenting annat. Och meningen är alltså nu att internet ska bli friare och internet kommer att bli friare. Att Sverige har en roll i de här sammanhangen det vet vi nu. Och vilka som spelar första fiol, andra, tredje, fjol, fjärde, fjärde, femte också och så vidare. Det vet vi också. Och det är inte så många andra som spelar egentligen i den här orkestern. De gör som de är åtsagda helt enkelt. Och när vi är inne på det svenska då igen så har vi ett lite eller märkligt åtal. Så insider, grovt insiderbrott. Där man då i ett mejl har skrivit att det här är en, en insiderinformation. Och, äh, jag vet inte om man riktigt, det, det verkar väl sådär va. Och sen är det lite komiskt också, för det är Nils Percy Nilsson inblandad i det där. Men han har ju fått det här mejlet också. Och, och han kan ju knappast värja sig från att få ett mejl. Det kan man ju inte se som särskilt. Utan det, det är straffansvaret det ligger nog på förmedlarsidan. Där ska man veta då att det, när det gäller den här typen av information när det gäller de här bankirfirmorna, alltså som gamla kaneg eller vad man nu vill för något sådär. de som handlar med, eller som har hand om fonder och sånt. De har alltså, de spelar alltså in alla in och utgående samtal hela tiden. Så Och det är naturligtvis inte sällan att de här människorna som jobbar här även avlyssnade Just av det skälet att de inte ska hålla på med sånt. Men, men det roliga är ju då, eller det patetiska i det här, det är ju naturligtvis att ekobrottsmyndigheten är ju en sån riktig jävla kalanka myndighet va? De befinner sig på adressen Molom. Faktiskt. Det var klara. Jag har till och med belägg på deras egna papper på det. Alltså. Och när de var extra tuffa en gång och skulle spela Allan så... Ja, Molom är alltså landet mellan fantasi och verklighet. De tycker jag skulle skicka ett överklagande dit och så hade de ändrat på sidfoten och hade den adressen istället till Molum. Jag noterade torta så fall att fallet och konstaterade att de var tvungna att ändra sig. Det var inte bara jag som var arg på dem då. Och eh, hur som helst, det här är någonting som eh, omvärlden såklart har uppfattat. Att svenska ekobrottsmyndigheten inte tycks lyckas någonting med någonting, med någonsin alltså. Knappt. Det är ju som patetiskt. Och, Ja, Finansinspektionen är ju snäppet sämre då. Och eh, ja, De är riktiga Stockholmsbyråkrater kort sagt. Och Det handlar om det svenska rättssystemet som Robert O'Brien sa. Det får vi inte glömma bort här. Och Sverige är en stor del i det stora spelet. Även om vi är små och obetydliga som vi själva har blivit lärda. Dora. Och eh, ja, Bollen är rund som man säger och Fifa, de är väl eh, ganska kända numera för att eh, inte vara världens mest samhällsgranna och moraliska organisation. Den enda som jag tror på senare tid inte har blivit åtalad och fälld för några oegentligheter. Han var ju svensk såklart. Numera sal i numera salig hädangången. Och eh, frågan är väl då om man ska koppla ihop det för det är ju också korruption. Det är samma jävla korruption och det är samma jävla Stockholmsbyråkrati så till och med ja, internationella experter på korruption pratar om Stockholmsbyråkratin i de här sammanhangen och säger att den är sedan 30-åriga kriget. och Ni har säkert sett det där klippet och titta gärna på det igen och förvissar om att det verkligen är som vi säger, att vi inte sitter och hittar på sån här skit. Utan det är precis så här illa och det kommer vi förstå för. Att vi inte har varit tillräckligt eh, eller alltså haft tillräcklig andra resning och själslig spänst för att sätta stopp för de här dumheterna som har kostat hela världen oändligt mycket lidande. Och eh, hur som helst med Percy Nilsson där så ja, vi drar väl en halvlans i alla fall för att det här går nog ut på att exponera ekobrottsmyndigheten var det lider istället. Och eh, jag tror att Percy Nilsson är en ganska lik Donald Trump i kynnet faktiskt. Lustigt nog, men därmed inte sagt att det är någonting mer än det. Men hur som helst, så det borde i alla fall vara lättare för Fifa att de bara tog svenska ordföranden till den här strukturen och organisationen. Så åker de ju inte fast för korruption i alla fall. Och eh, ja, vimsepannan då, Tengil. Jag vet inte vad jag ska säga. Han eh, går från klarhet till klarhet, rättare sagt, i det töcken han, alltså opinionsbildningsmässiga töcken, han sprider omkring sig. Å ena sidan är det på så sätt ena dagen och så på andra sidan är det på ett annat sätt nästa dag. Och så vidare. Nu kommer ingen andra våg i alla fall då, säger han. I Ja, Hongkong är man inne på tredje där och så sagt men det är väl lite olika klimatmässigt kanske. Vad vet jag. Men det handlar ju mest om informationsspridningen som sagt. Det är ju inte så mycket så att säga, den virologiska delen som är frågan i det här överhuvudtaget. Och det har det så att säga aldrig varit. Och det blir ju naturligtvis en stor fråga då om Ja, det kommer fram nu då, börjar komma fram, att den virologiska delen är inte fullt så komplicerad som man har gjort gällande och framförallt är inte viruset lika virologiskt farligt som man har påstått. Och ja, vi har väl sagt det några gånger också i det här laget, att, eh, att systemet är skuldmättat, alltså det valutafinansiella systemet, ja, ackumulerar så mycket ränta som till en följd av att betalningsmedlet är enskilt kontrollerad räntebelastad skuld, att belastningen kan inte mötas av den tillväxt, av en tillväxt, en realekonomisk tillväxt. Och därför börjar så att säga den här räntekostnaden att dränera realekonomin på likviditet. Den här likviditeten kommer in i den finansiella delen av ekonomin och skapar finansiell tillgångsprisinflation. Alltså det gör, trycker upp aktier och fastigheter till exempel då, i värdepapper och, så i pris. Och eh, nu har vi strålande bokpriser igen och eh, aktiekurserna de rusar igen. Ja, det är fantastiskt. Ja, men eh, det är så där med jobben. Det är inte så många, det blir bara färre dessutom. Men som sagt, och eh, det är ju lite tråkigt det här att ingen så att säga vill erkänna att det är på det viset. Men det blir ju liksom också lite tokigt om de skulle erkänna det. Det får man ju faktiskt ge dem. Att det kan, kan jag kan ju inte säga liksom att nej, men vi har bedrivit då Ja, Handelshögskolan i Stockholm är hur länge som helst där och, och visserligen har vi haft en, en liten märklig människa inblandad i det där. Det ska vi inte förneka, men ändå. Alltså. Men att vi helt skulle ha bommat det här med pengarna, vad är det för någonting, betalningsmedlet. Det går, de inte, det går de inte klart med. Det går inte. Så det går ju inte egentligen att säga något. Däremot en liten lite komisk passage, det är ju han Jonsred höll jag på att säga, men... Eh, Jonung. Han eh, har ju faktiskt erkänt då att det är som jag säger. Och... Eh, på ett seminarium i Almedalen om det var. 2006, 2008 eller nåt jag vet inte. Det många år sedan alltså. Men eh, vet som sagt inte vad de ska göra. Nej, de vet som sagt inte vad de ska göra. Och eh, ja, man kan väl bara konstatera att de vet ju inte vad de ska göra i alla fall. Nej, och att säga som det är, det är inget alternativ. Så det blir kaklet som gäller då alltså till de kommer på något bättre och så får de lyfta in då, så att säga, sådana grejer som kunde vara en, utgör en del av lösningen. Men som i dagens läge till innevarande system ändå bara blir någon form av nödåtgärd för att upprätthålla systemets funktion ytterligare någon kort tid. Och ja, de har inte så mycket annat att välja på. Det, det var det som står till buds helt enkelt. Och eh, det här är ju inga krigare på det sättet. alltså de här är inte människorna som ställer sig upp i motvind. Det är ju inte så. De är inte en millimeter starka ensamma. Noll, nada, nicht Så det, det, ja, det är kort sagt vad det är. Och eh, det här innebär ju då att Tegnell som är då någon form av ja, biologiskt bildad människa eller biokemiskt bildad människa i alla fall. Han är ju nu ekonom också och vännerordning undrar ju då, vad fan vet han om ekonomi egentligen? Det kan man ju fråga sig. Visserligen behöver man inte veta, Keynes är vad han är och, och det har man ju inte så stor nytta av den kunskapen egentligen då. Och, och Keynesianismen är ju som, ja, det är ju rök och skådespel för att, för att vara rök och skådespel. Så. Även om man kände till det så samma då. Det är inte det som är problemet för då hade de ju kunnat lösa det. De kan inte lösa det här av det enkla skälet att betalningsmedlet är vad det är. Och det för med sig de effekter det för med sig. Det kräver tillväxtsystemet. Det blir skuldmättat. Det är bara så. Punkt slut. Och dessutom kontrolleras betalningsinfrastrukturen av samma part som sitter på kontrollen över betalningsmedlet. Men Det är inte gulligt så att säga. Ja, Så det här råder de alltså inte på och det här kan de inte förklara. Hur fan skulle de kunna komma med en förklaring som godkänner, eller gör att de går klara från att ha satt oss i den här situationen? Det finns ju inte på en karta. Alla missade det bara. Och eftersom de inte säger något, då är de uppenbart hyfsat medskyldiga också. Det finns liksom inte mycket att be för i så måtto. Hur som helst, ja, det får konsekvenser säger Tegnell, på ekonomin. Man undrar men alltså, om man ska prata om virologin och de här bilderna, hur fan prylarna. Vad, vad har han med ekonomin att göra? Det, det, ja, redan där borde ju folk liksom... Men nu har han ju torgförts så som Greta. Frågan är om inte Greta ska föras in i ekvationen och tala om ekonomin hon också. Så vi får lite fart på det här raset alltså. För då skulle det rasa ännu fortare. För alla fattar att Greta, det går nog gränsen ungefär. Men ja, ja. Hur som helst. Det tar... Hus i helvete när det här landar. Det är helt säkert. Ju längre jag håller på desto större blir det, säger Tingnell. Ja, vad fint, säger vi. Vi vet vad det här är, Ut med eller utan det här jävla kronviruset, kort sagt. Och eh, det här har nu fått till konsekvens då att eh, Kronan stiger relativt dollarn och världshandeln styrs i dollar. Det innebär att det blir dyrare att köpa svenska varor. Det är dåligt för exportindustrin, men det säger man ingenting om. Utan det gör man precis som med när man skriker Ryssland, Ryssland och pekar på barkborren. Det kommer ryssar nu här. Ja. Och nu är det liksom, nu är det ja, kronrally här. Stark svensk krona. Ja men är inte det är dåligt för exportindustrin då, att det blir dyrare att köpa svenska prylar? Jo, men det är det väl. Så Och eh, ja, man anklagar gladeligen Kina för att manipulera sin kurs då för att få billig export. Men eh, ja, för att öka exporten då. Men eh, nej, det är inte samma saker I det här fallet. Det är, talar man tyst om så att säga. Och eh, naturligtvis, nu har första hunden blir eh, diagnostiserad och eh, ja, naturligtvis, det är med. Och inte av. En corona. en hund som dog med corona. Han hade en uppsjö med andra sjukdomar också, men ändå. Det ja. Jag vet inte om det blir så mycket lärvare på det sättet. Vi kan konstatera att när det gäller Youtube så har man ja, gått rätt hårt åt dansk musik. Det blev ingen dansk musik i, om det var igår, jag vet inte om det är idag fortfarande. Men... Man stänger av all dansk musik på grund av att de motsvarande svenska Stim. då. när ersättningen till musikerna måste sänkas tyckte Youtube. Och ja, då kan man väl säga vem fan är det som bestämmer här egentligen? Ja, Youtube betalar i alla fall licensavgifter till Eriksson. Det är helt säkert. Det är helt, helt säkert. Ja, och och det svenska musikundret var väl vad det var då, kan vi nog säga utan att utveckla det igen. Vi kan ta det sen. Men, ja, hur som helst, när man säger då att hydroklorosinet är bra mot kronvirus, då blir man avstängd från Facebook nu, blixtsnabbt. Det går fort alltså. Jag tror inte det tog en minut idag. Jag la upp ett inlägg om det. så ja var mest på kul. så där. Jag tycker, jag tycker alltså som sagt att frågan är lite intellektuellt död på det viset. Och Det är liksom i huvudsak en vilseledningscirkus och ingenting annat. Det här andra, det är rent medicinska, och hur man hanterar det här det är så där lite underordnat i det här sammanhanget. Eftersom Att, att stå och skylla på... ja Kronviruset samtidigt som den ekonomiska kollapsen som beror på skuldmättnaden sker. Att stå och peka finger på kronviruset, det vill jag påstå är ganska mycket slöseri med tiden. Alltså. Den tiden kunde man lägga för bättre grejer. Det väljer man alltså inte att göra nu. Utan det ska snackas om kronviruset och ekonomin. Mm. Fast när det är systemet som är fel, fundamentalt, mekaniskt. Det kan liksom inte bli något annat än att allt färre blir allt rikare på allt fler människors bekostnad. Vem som kontrollerar läkemedelsföretagen, det är naturligtvis ingen som helst jävla överraskning någonstans. Och ja, som sagt, där, när dyker den här upp då? Ja, visst, det valutafinansiella systemet. Ja, det står att balansera på randen till kollaps och då dyker kronviruset upp. Lämpligt i tid, helt enkelt. Och det kan vi väl inte säga så mycket. Och när det kommer in då såna här som Harry Flamm och säger att Sverige kan klara sig bättre än resten av EU. Så är ju det någon form av ja, förtroendeskapande trams det också. Ekonomi styr det här i grund och botten alltså, inte ideologi. Det är så det är alltså. Och mekaniken i det här systemet, den är vad den är. Sen spelar det ingen roll vad de säger. Den är som den är i alla fall, mekaniken. Och ekonomin också. Att man försöker göra det här till någonting som annat än vad det är i verkligheten, det, det säger rätt mycket om vad egentligen man håller på med. Varför gör man det? Får det är inte bättre att vara ärlig och säga som det var? liksom? Och när det blir problem kan vi väl göra någonting åt det tillsammans. Det är man alltså inte intresserad av. Att göra någonting åt det här tillsammans. Och eh, ja, det har då tillsatts ett råd för det här naturligtvis då. Och eh, ja, vi kan ta hans på, han Flam där som har en son som heter Aron som håller på med den här svenska tigen som vi också har använt några gånger. Han, eh, ja, man, man får vara lite försiktig i den ändan så att säga. Kan vi väl säga. Det är lätt att tro att det ligger så att säga annat bakom. Det är inte direkt så att någon av herrarna där har, både ekonomiskt ekonomutbildade, man har tjatat ihjäl sig om att det här systemet egentligen är ett pyramidspel eller motsvarande. Då. Det är inte precis som vi har hört till ledare. Men, men. Och eh, det naturligtvis, har gått ganska långt också för här, ja, försvarsministern Esper där i USA, han. Vi vet ju att Magdalena Andersson gjorde en freudiansk felsägelse när hon sa så här. Och sa som det var. Alltså sa att det är ju inte brist på pengar som ska sätta stopp för den här smittspridningen. Och så ändrade de på bilden då efter att vi har lagt upp det där. Ja, det var ju jävligt pinsamt förmodligen för dem. Då tyckte de Men, men det var ju i alla fall så, så. Hur som har vi då så. Det där är ju lite så att förr eller senare så kan man ju använda det här. Så att säga, för att klargöra eller förtydliga. Och det har ju den här Esper gjort då, då nu och ja, han säger att ja, Natos så att säga, syfte, det är att undvika fred i Europa. I en sån här freudiansk felsägning. Och det är ju precis vad det är då i det här. Alltså det här med att hålla Ryssland ute och sedan, hålla den, liksom, lågan av konflikt flammande alltså. Så att det inte blev bara lugnt. Hur fan skulle det se ut? Vad skulle liksom behovet av, av det militärindustriella komplexet skulle liksom försvinna? Och, och så kan vi ju inte ha det naturligtvis då, tycker på staten. Och eh, det här får ju olika uttryck i olika länder så att säga. Och eh, vi flaggade ju upp i Västerås där förra året någon gång eller så. Det var länge sedan i alla fall. Om det här eländet med dammarna där och att någon som har så att säga, monopol på kraftförsörjningen på det sättet också nog förmodligen skulle, om man dessutom har på telefonen, skulle få idéer om att han skulle behålla det. Den situationen, för då kontrollerar ju allting då. Och det i sin tur innebär naturligtvis att man, ja, man bygger och konstruerar efter den målsättningen också såklart. Och och nu är det alltså snack om att den här Three, Three Gorgeous Dam håller på att kollapsa och man lär ska ha behövt börja flytta på man ska flytta på 38 miljoner människor. Och vad det här får för konsekvenser om den här dammen rasar det är som sagt, ja som vi sa redan för länge sedan, alltså, det där är inget roligt och bra alls. Alltså. Men å andra sidan kan man också se det så här att om de skulle ta till det kortet. Då har man så att säga dragit det här rätt mycket längre. För det är som kineserna säger också. Uppenbarligen medvetna om att ett fåtal svenskar på ett brutalt, sätt lägger sig i brutalt vis lägger sig i Kinas inre angelägenheter. Det har man inte glömt bort. Det är helt säkert alltså. Helt, helt, helt säkert. Och ja. Det är väl tyvärr så att det ser allt mer ut som att eh, trycket på dammarna ökar. Och ja, Vi får väl se vad det egentligen för med sig. då. Och eh, Vi kan väl säga så här att Anderssons tankegrupp där, Magdalena Andersson som är gift med en professor på Handelshögskolan som sitter på Jakob Wallenberg professuren för säkerhets skull, <laughs> ja, håller sig med termer om Sverige som valutaregimen och så vidare. Ja, Vad det här skulle vara för några stora tänkare. Nu är ju i och för sig Jonsered och ja, Jonung alltså. Nu är han i och för sig med där men det är inte så att han sitter och här känner de här grejerna. eller Det vet de ju säkert om. Utan diskussionerna gäller naturligtvis hur ska vi så att säga, förmedla en trovärdighetsskapande bild av vad vi håller på med nu och ska göra och så vidare. Så inte det allmänna förtroendet faller helt, helt för de här jävla tramsiga sagorna. Det önskar vi dem varmt lycka till och nu ska de få möjlighet att tänka friare, större och eh, ja, de har redan haft ett digitalt sammanträde av brainstorming-karaktär. Och sen har man då kommit på att man kanske ska dela ut eh, pengar som ruttnar alltså. Alltså som blir sämre med tiden och mindre värda då. Och eh, ja. Som sagt, det gäller ju att hålla bankernas balansräkningar intakta helt enkelt. Och ja, det är väl inte så mycket att säga om. En lustig anekdot som dyker upp det är att man kräver att Facebook ska så att säga, gå ut och försvara att det dog 6 miljoner människor som kallade sig för judar i förintelselägren då, eller de här arbetslägren. Och, och det kan man väl säga kan bli lite kontraproduktivt om det där blir så att säga rätt sak och Ska beläggas då? Ska då Facebook ta på sig ansvaret för att säga att det var just 6 miljoner? Men tänk om det var någon annan siffra då? då? Och, och så vidare här. Hur, hur liksom ska man förhålla sig till det? Det där verkar vara lite så att säga tokigt helt enkelt. Det verkar inte så riktigt genomtänkt. Men men, det är ytterligare en så att säga saker här. Att eh, Kina ytterligare tar avsteg från så att säga, beroendet av västvärlden i form av ett eget satellitnavigeringssystem. Det är också helt klart. och eh, Det är nödvändigt faktiskt. Det här måste brytas upp i delar för att bli multipolärt. Och det här länder i sig själva fattar sina egna beslut utifrån befolkningens vilja. Och då handlar det som sagt om att ha en medveten och upplyst befolkning. Och eh, det får vi bara om individen utvecklas. Och bara om individen ut utvecklas kan samhället utvecklas. Och eh, ja, som sagt Facebook är på hugget. Det är inte så lätt att skriva vad som helst nu längre. Och det får man väl ta så här i brytpunkter. Man kan se att ett bolag som heter Moderna, inka som alltså moderna. Så, moderna alltså. Jaha, det låter svenskt. Ja, man kan ju undra vad det har för historik liksom utan att ha satt mig för mycket in i den saken. Så kan vi i alla fall konstatera att eh, det finns en massa ja, intressanta uppgifter eller anmärkningsvärda uppgifter om vad det här är för någonting. Och eh, Ja, att det figurerar i sådana här politiska opinionsbildningssammanhang, det är säkert en anledning till det också. Om vi säger som så. Men där kan ni ha någonting att pilla och rota i med om ni vill. Det är bra. Så får ni liksom kämpa på lite den den ändan. Och eh, som sagt, nu går man ut öppet och säger att eh, coronavirus ja, skapar en enorm kontraktion i eurozonens ekonomi. Mm-hmm. Men räntekostnaderna har ingenting med saken att göra. De finns visserligen med i den här ekvationen. Alltså produktiviteten och, och intjäningsförmågan den faller. Men de finansiella kostnaderna de växer. Och skuldsättningen växer. Men det är corona det beror på. Mm. Det är konstigt. Kan man tycka. Men men, men, det är som det Ja och... Eh, i USA så är det ju naturligtvis vrålturbulent nu och kommer att bli värre. De här ja, nedrustning eller avrustningsambitionerna gällande ordningsmakten får naturligtvis konsekvenser. Ordningsmakten är väl inte så helt roade av att ens engagera sig i de människorna som föreslår det här, även om man kan, kan, kan tycka att rent juridiskt så ska de ju faktiskt behandla alla lika oavsett åsiktsyttring. Men eh, som sagt, det kommer att bli mycket i USA inom kort. Och eh, det kommer att bli mycket här i Sverige också inom kort. Och det kommer att komma fram massor med uppgifter som kommer att vara väldigt obehagliga och svårförklarliga för människor som inte har gjort någonting för att upplysa sin omvärld om hur det faktiskt ser ut. Och som jag sagt tidigare, det är inte så mycket det att dansa på gravarna i det här fallet och folk som försöker fördröja och förskjuta. Ja, det finns det gott om ändå. Så alltså, det är bättre att trava på med ullstrumporna med upplysningen. Och eh, som sagt, än en gång. Tack för era bidrag i den saken. Det är det som gör att vi går framåt. Och en annan grej som jag tänkte på är att se gärna till att dela från Facebook-sidan. Eller Youtube-kanalen menar jag. Och så får vi upp delningshastigheten. Då får vi helt säkert upp flödet ännu mer. Gör gärna det alltså. Och som sagt, se till att era vänner och bekanta prenumererar på Youtube-kanalen. Stöd oss på Swish och på Patreon. Följ karlnorberg.se. Använd gärna sökrutan när jag sitter här och orerar. Efteråt alltså. Och eh, ja, kontrollera saker vad det här är för någonting och eh, där finns det alltid länkar till vad som skrivs och eh, ja, det mesta är i princip open source så det är egentligen inga konstigheter. Det handlar alltså bara om att lägga ihop pusslet. Det är, alla bitarna finns nu uppe helt enkelt. Och eh, ja, vi kommer en spännande, gå en spännande tid. framtid till mötes här den närmsta tiden. Och eh, ja, upp med hakan. Det här kommer att bli jävligt bra. Och, eh, men det duger alltså inte att göra som de internationella korrespondenterna upptäckte att Sverige har gjort. Det vill säga, har problem med nylonstrumporna och smörgåsborden helt enkelt. Och eh, bara gapa, blunda, tugga, tugga och tugga. Med det önskar vi en eh, trevlig helg och eh, ja, som sagt. Nej, vi säger inte det. Vi sparar det till om det händer något.